Kära bedjare, idag har vi kommit fram till dag 43 av de 50 dagarna av bön mellan påsk och pingst. Och vi fortsätter att be om ett andligt genombrott, en utgjutelse av den heliga Ande, att den ska komma över oss under, som ett resultat av den här bönen. Jag ska fortsätta idag att tala om detta med födslovånda och att Gud vill att vi ska gå in i en bönekamp nu för att föda fram en förändring i våra länder i Norden. Och det, Den texten som jag hade igår var ju från Galaterbrevets fjärde kapitel och den nittonde versen. Jag ska läsa den igen här. ”Mina barn, som jag nu än en gång med smärta föder, tills Messias har tagit gestalt i er.” Ja, det är den här bönenöden vi har nu, att vi ska få se igen en förnyelse utav församlingen, så att Jesus kan bli synlig ibland oss för, för världen. Och jag ska ta och gå in lite mer på det här nu, att undervisa om födslovånda i bön. Jag kände idag när jag var i bön att Gud sa till mig att nu är det dags för oss att gå in i förlossningsavdelningen för att föda fram det som Gud vill göra i våra länder. Och det är det han kallar oss till. Vi är inne i den övre salen nu så att säga de tio sista dagarna av bön före pingst. Och jag tror att Gud vill att vi ska be om ett genombrott i våra länder för den heliga Ande att göra ett mäktigt verk. Och jag fick en väldigt mäktig text om det här faktiskt när jag bad och det var ifrån Johannes evangelium. Det är i kapitel 12 och jag ska läsa ifrån den 20, ska vi se här. Jag ska läsa faktiskt ifrån vers 25 i Johannes kapitel 12. Den som älskar sitt liv förlorar det. Och den som hatar sitt liv i den här världen, han ska bevara det och vinna evigt liv. Det är alltså hata, det betyder inte att man hatar sig själv, men i Bibelns språkbruk så handlar det om att man älskar det mindre än vad man älskar Någonting annat. I det här fallet handlar det om att vi älskar Gud mer än vad vi älskar vårt eget liv. Vi säger nej till vårt eget liv för evangeliets skull. Vi offrar våra liv för att se Guds rike bryta fram. Och så står det sen i vers 26, då som en förklaring på det, om någon vill tjäna mig, och Det är ju det vi inte kan göra. Vi kan inte tjäna både oss själva och tjäna Gud på samma gång. Det går inte. Vi måste säga nej till den ena eller den andra. Och Då får vi välja vilket vi älskar mest. Är det Gud eller älskar vi oss själva mest? Men här då, om någon vill tjäna mig, ska han följa mig och då, där jag är, kommer också min tjänare vara. Om någon tjänar mig, ska min fader ära honom. Det är den lön vi kommer att få när vi ger upp vårt eget liv. Men så kommer det här nu ifrån vers 27, för Jesus är ju vårt stora föredöme. Och här talar Jesus om att han nu går in i en djup ångest för att eh, åstadkomma ett andligt eh, maktskifte, kan man säga. Det var ju helt Unik, det han kunde göra genom sin död och uppståndelse. Men det här är ändå en förebild för oss också i det vi ska gå igenom nu för våra länder. Jag ska läsa här. Nu är min själ i djup ångest. Det är en del av den här födsloprocessen. Vad ska jag säga? Fader, fräls mig från denna stund. Nej, just därför har jag kommit till denna stund. Fader, förhärliga ditt namn. Det var Jesus största längtan. Det var att fadern skulle bli förhärligad. Och därför var han villig att offra sitt eget liv. Och när han eh, bad den bönen, då står det vidare här i vers 26. Då kom en röst från himlen. Jag har förhärligat det, förhärligat det och skall förhärliga det på nytt. Folket som stod där och hörde det sa att det var Oskan. Andra sa, det var en ängel som talade till honom. Jesus svarade, denna röst kom inte för min skull, utan för er skull. Så det här är ju liknande det som hände på pingstdagen, då det kom ett dån ifrån himlen, som en våldsam storm hade farit fram, och så började Gud eh, utgjuta av sin ande, och man började tala tungomål, andra språk alltså, som folk kunde höra. Det var ett sånt här genombrott ifrån himlen. Här kom det i form av något som för en del lät som en åska, men andra tydligen också kunde uppfatta som ord, eftersom det var eh, någonting som man kunde höra och förstå. Och det, andra liknade vid att det var en ängel som talade. Hur som helst, det handlar om ett andligt genombrott ifrån himlen. Och Det kom som ett resultat av den bön som Jesus hade, att Gud skulle bli förhärligad mitt i den ångest han stod i. Och Barnafödande det har med, med kamp, det har med tårar, det har med ångest, det har med rop, hjärterop att göra. Och Den här nöden Gud vill lägga på våra hjärtan nu för att föda fram ett maktskifte. Och nu ska vi se vad som står i nästa vers. För det här var just den versen som kom till mig och det är faktiskt mäktigt. Då står det så här i vers 31. Nu går en dom över världen. Nu ska denna världens första kastas ut. Och när jag har blivit upphöjd från jorden ska jag dra alla till mig. Så... Den här rösten då som hördes ifrån himlen, den var ju en manifestation, som jag sa, liknande det dån som kom ifrån himlen på pingstdagen. Det här gjorde att det blev en dom som gick över världen genom det som Jesus gjorde, både genom sin död och uppståndelse och genom att utgjuta av den heliga Ande. Och På ett sätt så liknar det vid det andliga genombrott som vi ska be för nu i våra länder. Det kommer att gå en dom över den här försten som har tagit sitt grepp över våra länder. De här förstarna som har fått ett inflytande, de ska kastas ut. Gud ska göra det genom bön. Vi ska få vara med om att se ett andligt genombrott. När vi går in i den här eh, bönenöden för våra länder. Och En förebild till det här det har vi i det som hände när Elia bad på Karmels topp efter det att elden hade fallit. Vi ska läsa om det eh, ifrån Första Kungaboken kapitel 18 och vers 41. Det står så här, Elia sa till Ahab, bege dig upp, ät och drick, för jag hör bruset av regn. Och vi vet ju att regnet är ju en bild på den heliga Andes utgjutande. Efter konfrontationen så med de falska Baalsprofeterna och elden som föll ifrån himlen, så började Elia att eh, känna, bruset och förnimma ett brus av regn ifrån himlen för att bryta torkan, den andliga torkan. Så då står det sen i nästa vers att då begav sig Ahab upp för att äta och dricka, men Elia steg upp på Karmels topp och böjde sig ner mot marken med ansiktet mellan knäna. Det här är vad man har berättat för mig. Jag har ju ingen egen erfarenhet av det här, men på den här tiden så var det på den här ställningen som mödrarna tog när de skulle föda barn. De böjde sig ner med huvudet mellan knäna, precis som Elia gick in i den här födslo-ställningen i bönen för att bryta torkan över landet. Det står alltså att han böjde sig ner mot marken med ansiktet mellan knäna. Han gick in i en födslovånda för att få se ett slut på den andliga torkan. Och då står det ju sen, ni känner till det, han sa till sin tjänare, gå upp och se utåt havet. Han gick då upp och såg ut över havet, men han sa, jag ser ingenting. Sju gånger sa han till honom att gå tillbaka. När han kom dit sjunde gången sa han, se ett litet moln som en mans hand stiger upp ur havet. Jag vill bara säga det att allt det Gud gör, det börjar alltid väldigt eh, smått. Det börjar i det ringa. Ett mäktigt Gudsverk har alltid en ringa begynnelse. Eh, så det här var en bild på det, när ett moln som inte är större än en mans hand, som stiger upp ur havet. Men Elia förstod med en gång, det här är tecknet på att nu kommer regnet. Och då står det ju sedan här eh, att Elias sa, då sa han, gå och säg till Ahab, spänn för och far ner så att inte regnet håller dig kvar. I ett nu blev himlen mörk av moln och storm och ett kraftigt regn föll. Och Ahab steg upp i sin vagn och for till Israel. Men Herrens hand hade kommit över Elia så att han band upp sina kläder och sprang framför Ahab ända till Israel. Så det här var den här bönen då som Elia bad som åstadkom ett utgjutande av den heliga Ande. Och han gick in i en födslovånda, i en födsloställning för ett barn, födande. Och det är så att när vi ber igenom väckelse så är det eh, precis som när en kvinna ska föda barn. Det är födslovärkar som kommer och eh, det gäller ju då för, en, för kvinnan när hon ska föda att, att gå med de här verkarna Så att hon kan vila mellan dem eh, och inte trötta ut sig. Men när verkarna kommer, då gäller det att skjuta på. Och så är det när Guds ande kommer över oss med den här födslokraften i bönen. Och då gäller det att eh, ge allt det vi har. Och som sagt var, ni som är kvinnor och har fött barn, ni vet vad det här handlar om. Det gäller att gå med de här krafterna när de börjar verka. Det gäller att samarbeta med den helige Ande i bönen. Inte bara ropa och skrika i egen kraft, det, det tjänar ingenting till, det bara tröttar ut oss. Men att vänta inför Herren i en förväntan på att Gud ska komma över oss med den här bönens ande med födslokraft. Och och jag kände faktiskt att jag ska, eller jag upplevde när jag förberedde mig för den här samlingen, eller för det här budskapet rättare sagt, att jag ska läsa lite grann nu om väckelsen. I Rochester, i staten New York i USA, under den andra stora väckelsevågen som gick fram i mitten på 1800-talet. Man räknar ju med två stora, som man kallar för på engelska, ”Great awakenings”. Stora väckelser. Den första kom mot slutet av 1700-talet genom framförallt Jonathan Edwards som betydde oerhört mycket för utvecklingen i hela USA. Men sen den som fick också en eh, lika stor påverkan på USAs utveckling, det var den andra väckelsevågen som kom. Och där var Charles Finney det redskap som Gud använde i första hand. Han blev en väckelsepionjär. Och jag ska läsa lite grann ifrån Charles Finneys självbiografi om det som hände under väckelsen i Rochester. För på något sätt blev det en förebild för hela den andliga förnyelsen vid den tiden, som påverkade hela USA. Och när han besökte Rochester första gången var det 1830. Och han skriver senare, jag kan läsa faktiskt resultatet redan innan jag går in och läser från hans bok om bönekampen, vad var med om där. Eh, väckelsen i Rochester blev så omfattande att den tilltrog sig stor uppmärksamhet både bland predikanter och andra på många platser i Förenta Staterna och blev det ett effektiva medel genom vilket Guds ande befrämjade den stora andliga väckelse som har ägt rum i detta land. Det är alltså Charles Finney själv som skriver om detta i sin självbiografi. Dr. Beecher yttrade i ett samtal om denna väckelse flera år därefter, att detta var det största Guds verk och den största andliga väckelse som världen någonsin hade bevittnat under en så kort tid. Lyssna här nu. Omkring 100 000 personer förenade sig med församlingarna under ett år som resultat av denna väckelse. Och Det här alltså handlar inte bara om människor nu som ber en frälsningsbön. Det här handlar om sådana som blir medlemmar, upptagna som medlemmar i församlingar. 100 000 räknar man med blev lagda till församlingen på ett år. Och där Charles Finney då var redskapet till detta. Sammanlagt räknar man med att Charles Finney fick vara med om att be för en halv miljon människor. Och det är på den tiden utan radio eller TV, det är ju enastående. Så det var en mäktig väckelse som gick fram. Och bara på ett år som sagt var så blev 100 000 lagda till församlingarna. Då ska man jämföra det här med till exempel stora kampanjer under Billy Graham. Där många människor har kommit till tro genom hans kampanjer. Han räknas ju som den kanske största evangelisten i modern tid. Men man räknar med att av de som blev omvända i Billy Grahams kampanjer så var det bara mellan 5 och 10 procent som blev bevarade. Och som alltså sedan blev trogna medlemmar i församlingen. Men här handlar det om en oerhört mycket större procent som blev ordentligt frälsta och blev en del utav församlingarna. Så man kan se historiskt hur väckelsen i Rochester till exempel påverkade hela samhället. Och människor säger att det kan man fortfarande se spåren av än idag. Och det är alltså då nästan 200 år senare. Men nu ska vi läsa här lite innan där han skriver om bönens betydelse för det här. Finny skriver, jag har ännu inte sagt mycket om den bönens ande som var rådande i denna väckelse. Då jag var på väg till Rochester och hade farit omkring fem, och hade omkring fem mil kvar, fick en pastor som jag kände se mig på båten och kom ombord för att samtala med mig. Han blev så intresserad att han beslutade sig för att följa med mig till Rochester. Vi hade inte varit där många dagar förrän denne broder blev så gripen att han en gång brast i gråt ute på gatan. Hans hjärta blev så förkrossat och Herren gav honom en underbar bönens ande. Då vi bad mycket tillsammans blev jag gripen av den tro han hade med avseende på vad Gud skulle göra där i Rochester. Jag påminner mig att han sa, ”Herre, jag vet inte hur det kommer sig, men jag tror mig veta att du kommer att utföra ett stort verk i denna stad.” Så blev det ju också. Bönens ande var så underbart utgjuten att några personer stannade bort från de offentliga mötena för att bedja, då de inte kunde, som Finne skriver här, behärska sina känslor under predikan. Här måste jag nog nämna en man som jag ofta ska få anledning att återkomma till, herr Abel Clary. Han var son till en präktig man, som var äldste i den församling där jag hade blivit omvänd. Han blev omvänd i samma väckelse som jag. Han hade fått fullmakt att predika, men han kände en sådan nöd för själar och ägde en sådan bönens ande att han inte kunde predika mycket utan gav sig sin tid istället och kraft åt bönen. Ofta kände han en sådan nöd i sin själ att han inte kunde stå upprätt utan vred sig och stönade av förtvivlan. Det är alltså den här födslovåndan i bönen som kom över honom. Jag kände honom väl och även den underbara bönens ande som var över honom. Han var ty en tystlåten man, så som i allmänhet det är, vilket äger bönens ande. Jag hade inte reda på att han var i Rochester för en man som bodde ett par kilometer väster om staden besökte mig en dag och frågade mig om jag kände pastor Abel Clary. Jag svarade att jag kände honom mycket väl. Han bor i mitt hem sedan någon tid, sa den här mannen då, men jag vet inte vad jag ska tro om honom. Jag har inte sett honom på något av våra möten, anmärkte jag. Nej, svarade han, han påstår att han inte kan gå till några möten. Han ber så gott som oavbrutet, dag och natt, och har en sådan vånda i sin själ att jag inte vet vad jag ska tro om honom. Ibland kan han inte ens bedja på sina knän, utan ligger raklång på golvet och stönar och ber på ett sätt som förvånar mig. ”Jag förstår detta”, sa jag till brodern, ”var lugn, det kommer att få en god utgång. Han kommer säkert att vinna seger. Så jag vet nu att ett stort antal män och kvinnor, fortsätter finna här, vid denna tid kämpade i bön på samma sätt. Pastor Clary fortsatte att bedja i Rochester så länge jag var där och lämnade inte staden förrän efter mig. Så vitt jag vet uppträdde han inte offentligt en enda gång, utan ägnade sig helt och hållet åt bönen. har ja, Inte underlättat att det här, den här bönen fick ett sådant resultat att det påverkade hela USAs historia. Det var flera som bad, men speciellt det här redskapet som Gud utvalde. Och Det var då en sån här bön utan ord. Födslosmärtor, när bönens ande kommer över en person. Och Jag ska läsa återigen ifrån texten i romabrevets åttonde kapitel om eh, den här bönen med födslovånda utan ord. Och för sammanhangets skull så ska jag läsa ifrån vers, jag läser ända från vers 18. Jag hävdar att den här tidens lidanden väger lätt i jämförelse med den härlighet som kommer att uppenbaras och bli vår. Och så lyssna här nu, lägg märke till vad Paulus skriver. Ty skapelsen väntar ivrigt på att Guds barn ska uppenbaras. Skapelsen har ju blivit lagd under förgängelsen, inte av egen vilja utan genom honom som lade den därunder. Det var alltså när Adam föll i synd som hela skapelsen hamnade under en träldom, som det står här. Ändå finns det hopp om att också skapelsen ska befrias från sitt slaveri under förgängelsen och nå fram till Guds barns härliga frihet. Det här är svindlande tankar här. Jesus säger att när han kommer tillbaka så ska hela världen födas på nytt. Och det är den här födslovåndans tid som vi lever i nu. Det har med hela skapelsen att göra och det har också med mänsklighetens oro och ångest att göra. Det är en födslovåndans tid. Låt oss läsa vidare. Alltså, vi vet nu, vers 22, att hela skapelsen ännu samfällt suckar och våndas. Skapelsen är i oordning. De här jordbävningarna är en del utav den här accelererande födslovåndan i skapelsen. Men inte bara den, vers 23 här, utan också vi som har fått anden som förstlingsfrukt. Det är alltså underpanten, panten på det fulla arvet. Vi har fått den heliga anden som en förskottsbetalning, halleluja! Också vi suckar inom oss och väntar på barnaskapet. Vad är det det handlar om? Vår kropps förlossning, vår kropps frälsning, när Jesus uppenbarar sig från himlen och vi ska bli förvandlade i ett enda nu och få förhärligade kroppar. Det är det här hela skapelsen också suckar och våndas och längtar efter, tillsammans med Guds Ande som bor i oss, som också suckar inom oss i väntan på den här förlossningen. Vi vet att... Låt mig göra en avstickare bara här till Lukas 21. där Jesus talar om den födslovåndan som kommer över världen i den sista tiden. Och det står från vers 26 och kan läsa från vers 25. Tecken ska visa sig i solen och månen och i stjärnorna och på jorden ska folken gripas av ångest och stå rådlösa vid havets och bränningarnas dån. Människor ska ge upp andan av skräck i väntan på det som ska, ska komma över världen, ty himlens krafter ska skakas. Då ska man se Människosonen komma i ett moln med stor makt och härlighet. Men när detta börjar ske, alltså... Det här är början till födslovåndorna som Jesus talar om i Matteus 24. När detta börjar ske, så räta på er och lyft upp era huvuden, ty då närmar sig er förlossning. Det är det Paulus talar om i Romarbrevet 8, vår kropps förlossning. Det är det vi väntar på då vi ska få förhärligade kroppar och ingå i riket som ska upprättas på den här jorden. Halleluja. Jag ska läsa vidare här nu då i Romarbrevet 8. Från vers 23 igen, och inte bara skapelsen, utan också vi som har fått Anden som förstlingsfrukt. Också vi suckar inom oss och väntar på barnaskapet, vår kroppsförlossning. Ty hoppet är vi frälsta, men ett hopp man ser som man ser uppfyllt är inte längre något hopp. Vem hoppas på något som man redan ser? Men om vi hoppas på det vi inte ser, så väntar vi uthålligt. Jag ska läsa det igen. Men om vi hoppas, på det vi inte ser, så väntar vi uthålligt. Och vänner, vi väntar inte bara på en väckelse, vi väntar på hela skapelsens förlossning och vår egen kropps förlossning vid Jesu återkomst. Och dess, sen kommer det då i vers 26, Så hjälper också Anden oss i vår svaghet. Ty vi vet inte vad vi bör be om, men Anden själv ber för oss med suckar utan ord. Det är det som han talat om innan den här, att inte bara skapelsen suckar och våndas, utan också vi som har fått anden som förstlingsfrukt, vi suckar och våndas inom oss. Och han som utforskar hjärtan, han vet vad anden menar eftersom anden ber för det heliga så som Gud vill. Vi ska be fram den här förlossningen. Eh, att, denna, att världens första första som har fått sitt grepp över våra nationer, att de ska kastas ut och att det ska bli ett andligt genombrott. Jag tror att du som är med och beder med oss kan förstå det språket jag använder här, även om det kanske kan låta märkligt för somliga. Vi är involverade i den här förlossningskampen nu, i bön för ett nytt verk som ska bryta igenom. Så låt oss be om att den här födslokraften i den heliga Ande kommer över oss när vi ber. Halleluja. Prisa för Herrens namn. Kära himmelske Far, jag tackar dig för att du har, billigt talat, fört oss upp i den övre salen. För att i uthållig, i bön och åkallan be om ett nytt genombrott för den heliga Ande över våra länder. Och även om inte det sker på ett fullständigt sätt som vid Jesu återkomst, men en försmak av detta, så vill du kasta ut de andekrafter som har intagit våra länder och bundit våra länder i synd och orättfärdighet och mörker. Herre, den här ångesten som vår Mästare gav uttryck för, men som utmanade, utmynnade i denna, detta andliga genombrott, då Satan blev besegrad på korset. Och då genom uppståndelsen ifrån det döda, det nya livet, började spira fram. Herre, så får vi vara med om en liknande process, där vi får dö till oss själva, för att föda fram att din härlighet ska uppenbaras igen i våra länder i Norden. Så jag ber om den här födslokraften i bönen, att vi inte ska dra oss undan. Du ska lära oss att kunna samarbeta med den helige Ande, där födslovärkarna griper tag i oss. Vi vill vänta inför dig, till dess att du kommer över oss med den nöden och den bönekraften till att föda fram människor in i ditt rike. När du, Jesus, blir upphöjd och kommer att dra människor till dig över hela Skandinavien och över hela Nordens länder och människor kommer att strömma in i ditt rike. Tack för att vi får läsa om det som hände genom Charles Finneys verksamhet på grund av människor som gav sig själva mm. till uthållig bön. Herre, gör det igen och kom över oss nu i den övre salen som vi befinner oss i för att föda fram ett nytt verk av den helige Ande över våra länder. Gör det igen, det är ropet ifrån våra hjärtan. I Jesu välsignade namn. Amen. Tack än en gång för att du är med i bön. Jag vet att det här är bara kärleken till Gud som kan driva oss till att hålla ut i den här bönen. Och tron på honom. För det står att kärleken tror allting. Gud välsigne dig.